Sjukt spännande. Välkomna! Ålandsbanken! Riktigt trevligt! Kanske inte alla som vet vilka ni är. Kan ni inte kort presentera er? Ja, hej. Stefan Goklund heter jag. Jag är CIO på Ålandsbanken sedan 2 år tillbaks. Mikael Jussell, räntechef på Ålandsbanken. Och jag är Albert Häggström, aktiechef på Ålandsbanken. Då är vi redan inne på Ålandsbanken. Välkomna till bilen framförallt. Är ni taggade på Nordnet Live? Absolut. Det ska bli superkul. Härligt, tycker jag också. Ålandsbanken, berätta lite. Vilka är Ålandsbanken? Styrkor. Ålandsbanken, det är lite kul att du säger det, för att Ålandsbanken och kapitalförvaltningen i synnerhet på Ålandsbanken, även om banken är gammal så är förvaltningen relativt ny. Vi har skapat en ny förvaltning som står på helt nya ben, som bottnar i en enkelhet. Och det är det som är lite trixet att jobba med förvaltningen och göra det svåra enkelt. Och våra ben som vi baserar vår förvaltning på är egentligen bara 2. Vi pratar om det sunda förnuftet och hela tiden så ökar de här billiga tillgångarna. Och ja. Avvetar de dyra helt enkelt. Och svårare än så behöver det inte vara. Det låter ju enkelt. Är det enkelt? Det är väldigt svårt. Ja, men det är tur. Det här gångna året har ju varit på det sättet intressant att det har ju varit ett perfekt exempel på att hur tjänsterna har gått upp och ner och aktiekurserna har gått upp och ner. Och ja. I början av året 2016 så var alla rädda för bankerna och det var ner 20%. Och slutet av året så var alla hasade på banker och början av året var alla rädda för industriella cykeln och cykliska såldes ner och nu känns allt bra. Och vi har haft presidentval och vi har haft brexitar och vi har haft allt möjligt annat och ja. Ingenting har riktigt skett som man har trott. Och det enda som egentligen har funkat det här året så det är ändå det att man har så att säga hållit sig till sin strategi och försökt köpa det som är billigt, när det är billigt och sen minska när det har blivit dyrt. Ja. Och det innebär ju naturligtvis då att man ska hålla sina känslor i schack naturligtvis, inte låta dem ta överhanden i sitt investeringsbeslut. Det är ju tricket. Finns det några branscher som kanske klarar sig bättre än andra nästa år? Eller ett scenario där det kanske blir lite tuffare? Ja, vi har ju ändå det att vi försöker inte gissa vilka branscher som nödvändigtvis går bättre än andra. Utan vi försöker titta på värderingarna, när är det billigt och när är det dyrt. Och där är det ändå, 2016 var ett otroligt bra exempel på att de flesta branscher, de stora branscherna i Sverige till exempel, bank och verkstad. Vi hade både perioder där det var billigt och där det var dyrt under året. Och vi tror att det här kommer att fortsätta liksom att det viktigaste är det att titta på var värderingarna och när det är billigt och när det är dyrt. Och sen att säga att någon exakt bransch just det här året ska gå bra så det kan förändras fort. Ja. Beroende på politiska orsaker eller räntor eller något annat. Men nu en... Och så varför vi sitter i den här bilen så ska ju ni vara med på Nordnet Live. Och Albert ska ju delta i scenprogrammet där. Med tanke på alla de besökarna som är på plats och även alla tittare som kommer följa via livesändningen. Vad skulle du vilja förmedla till den, Albert? Vad är viktigt för dig att liksom få uttrycka på? Ja, förutom att det är otroligt trevligt att vara med. Ja, det gillar vi. För det är ju, ni är otroligt proffsiga, jag måste säga att det är verkligen trevligt att vara med. Så det viktiga nu är det här liksom att komma ihåg att hålla känslorna i styr. Och att komma ihåg att när det ser riktigt bra ut så är det sällan så bra. Ja. När det ser riktigt dåligt ut så är det sällan så dåligt. Om vi talar enskilda aktier så vi kan prata om Ericsson eller vi kan prata om Fingerprint eller vi kan prata om Fortum eller vi kan prata om massor med olika aktier. Eller Novo Nordisk. Ja. De senaste 2 åren så har de där rörelserna i de enskilda aktierna varit enorma. Det har varit minus 50% och plus 100% och liksom otroliga rörelser. Mm. Och då är det så lätt att göra det där felet att man så att säga säljer på fel stund och köper på fel stund. Och det är kanske det som är det viktiga. Och det är ju egentligen också vårt jobb som förvaltare att hjälpa kunderna att göra de där rätta besluten. Bra. Vi är snart framme. Vad något mer ni vill ha sagt? Eller känner ni nöjda?
Vi känner oss jättenöjda. Vad bra. Och det som är det bästa så det är det att den här börsen är så fantastisk på det sättet att det kommer alltid en ny dag och det kommer alltid nya möjligheter. Perfekt. Ja, vilket avslut. Vilket avslut. Stort tack. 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 Tack.